Förlåt Emma. Och Miriam. Nej, nej, okej, vi ska släppa. Vi ska släppa. Nej, vi ska nog först låta mer. Vi ska först låta Miriam. Jag måste släppa. Okej. Okej. Nej. Kör dig. Vad? Ser du så själv dig? Tortigt Anna. Är Emma då nu sig? Pappi. Jag vill se. Alla ska ta upp. Alltså. Kinji vogel, Emma kommer. Kinji vogel. Fisken blir det av morgonen, så det är hartfrossen och gott att ha, men en kvart kan vi ha haft idag. Vi är lika färre att fara i bröd och köpa avlök och bröd och boendröd. Bra, ska du se. Ja? Jag måste inte se att det är oklart, så jag har inte lyckats att borna mycket. Jag kan inte ge elda, nej, det är maulet. Jag kan inte ta upp mig. Vad är jag att säga? Jag har bara leidilegt att hugsa nu när min mat är. Vad är det? Ég var svo svöng og ég borða þeim núna, ég er bara fullt, ég er bara... Ég get ekki hugsað. Hvað get kannski...